Han gjorde så gott han kunde. Om jag dör innan Jesus kommer tillbaka, så hoppas jag att någon skriver det på min gravsten. Han gjorde i alla fall så gott han kunde. Det har jag såklart inte alltid gjort och kommer förmodligen inte alltid göra. Men överlag så önskar jag att mitt liv skulle få vara så gott jag kunde. Jag har precis avslutat 4 år som ordförande för Ekumenia och fick för 3 veckor sedan lämna över det ansvaret till en mycket god efterträdare. Och allt jag har grejat med där har såklart inte blivit bra. En del har till och med blivit rätt så dåligt. Men det mesta har blivit rätt så bra, tycker jag. Och jag har gjort så gott jag kunde. Det riskerar att bli egocentrism och ha en sån gravstenstanke, såklart. Om jag missar att lyssna på människor runt mig. Om jag inte tänker att det finns kloka människor runt mig som har något vettigt att säga, då blir det egoism. Men om jag lyssnar på dem jag har runt mig, om jag har kloka människor runt mig, så blir det nog ganska så klokt också. Jag växte upp i en församling som heter Braås missionsförsamling och fick hitta en tro där. Jag fick vara med i söndagsskolan och scouterna och barnkören, och ledare stod ut med mig, vilket är ett tecken på Guds kärlek, tänker jag ibland. Jag fann en tro som jag fick djupna i, och när jag var 19 så döpte jag mig. I de församlingar, för jag har varit med i några till sedan dess, som jag har varit med i, så har det varit öppna miljöer där jag har fått växa och tränas i lärjungaskap. Men det har inte varit öppnare än att det har funnits ett tydligt centrum. Jag har vetat vad vi som gemenskap är på väg. Jag har alltid vetat att det har funnits en drös pensionärer, ibland väldigt gamla, som har bett för mig. Elon, Britta, Frans, Kajan, Sam och massa andra som har bett för mig och som har hållit ett vakande öga på mig. Och det, när jag har grejat som ordförande, så har det många dagar burit mig. Vetskapen att det finns några där ute, mina gamla söndagsskoleledare, ber fortfarande för mig. De dagar när så gott jag kunde kändes som alldeles för lite, då har jag vetat att mina gamla pensionärer, de ber för mig i alla fall. Säg det till dem du har runt dig som du ber för, att du gör det. Det kommer inte spela så stor roll de dagar allt går bra, men de dagar det inte går så bra, så är det rätt gött att veta att det finns några där i min församling eller min gamla församling som ber för mig. Jag nynnar ibland tyst för mig själv på 2 låtar. En är Don Inge Olsson, så jag tror det är hans i alla fall. Jag har hört honom sjunga den. Den går så här, och jag ska inte sjunga den. Herre, vad tänkte du på när du kallade mig? Menade du att mitt liv skulle vittna om dig? Det kan inte gå för en sån lärjunge som jag. Och den andra är Michael Jacksons i fri översättning. Jag börjar med han jag ser i spegeln. Jag ber honom förändra sitt sätt att vara. För att kunna göra så gott man kan, och för att det ska bli något vettigt med det, i alla fall för min del, så behöver jag en församling. Jag behöver en församling där jag får redskap för att följa Jesus i min vardag. Och jag behöver en församling där jag får vara med i en bönegrupp, där jag tillsammans med andra får blottlägga mitt liv och be för det som går bra, tacka för det och be för det som behöver förbön. Där vi tillsammans får möta Gud själv i den lilla gruppen. En av baksidorna med att vara ordförande är att man reser rätt så mycket. Det är såklart en av uppsidorna också. Men de senaste 4 åren har jag inte samlat på mig en enda ny pensionär. Det är ju skandal egentligen. Nu har jag slutat och ser glatt fram emot att få engagera mig 35 helger till om året i min lokala församling istället. Typ så. Samla på mig några nya. Jag kommer fortsätta drömma om en kyrka, och jag kommer fortsätta göra så gott jag kan. Men det räcker inte. Och det räcker inte att du heller gör det. Men att vi tillsammans, 70 000 personer, gör så gott vi kan, då blir det åka av.
Och i det tänker jag att vi också tränas att acceptera den andra. För när jag ser att du gör så gott du kan, då är jag med på banan. Om Jesus kommer tillbaka redan om några år innan vi har hunnit dö någon av oss nästan. Några kanske, men de flesta av oss är kvar. Då hoppas jag att vi som gemenskap om 5 år kan säga till honom när vi är på väg upp till himlen. Vi gjorde i alla fall så gott vi kunde. Amen.